Nu ska vi tala om det faktum att antalet dödsskjutningar ökar i Sverige. och Sett till antalet skjutningar som var förra månaden den dödligaste hittills sedan polisen startade sina mätningar. Ja, och eh, Mikael Damberg, eh, vår inrikesminister, gästar oss nu. Och vi tänkte bara föra ett resonemang med dig. God morgon! God morgon. För Hur, hur eh, vi ska lösa det här, framtiden och ja. hur du ser på det. Mm. Bara i augusti mm. så var det tio personer som sköts till döds. och eh, alltså den de, de högsta siffran sedan polisen började mäta. Vilken är din analys till varför det är så? Ja, det är Kanske lite fler och det, forskarna har inte ett entydigt svar, men man kan säga att just sensommaren verkar vara en, en skjutglad månad i Sverige. Det kan vi titta tillbaka de senaste åren. Just eh, augusti-september verkar vara de månader där det skjuts mest i, i Sverige. Och augusti det här året var... Eh, ja, var en månad det var på höga nivåer, men framförallt så utmärktes det av flera liksom nästan ja, regelrätta avrättningar. Mm. Eh, mord i gängmiljöer, framförallt i Stockholm. Eh, och det där finns ju liksom inte en, en förklaring annat än att det finns röda konflikter i de här kriminella gängen i Stockholmsområdet där de skjuter inom och på varandra, mm. antingen mellan gäng eller inom gäng. Och en sak som kan ha förändrats, som polisen i alla fall reflekterar över, det är att polisen har ju lyckats låsa in ganska många av de här ledargestalterna i flera gäng. Och det kan uppstå ett vakuum i de här kriminella miljöerna, att någon då vill träda fram, ta den andra ledarens plats och så. så. Vi vet inte exakt psykologin bakom alla skjutningar, men det vi ser överlag är att skjutningarna har minskat något jämfört med förra året. Antalet skadade har också minskat något, men dödandet har legat på en väldigt hög nivå och toppar det nu. Men även det du säger då, om det är så att många tongivande sitter fängslade och man tar andra plats, så är det delvis ett nytt beteende i gängen att ta den här platsen. Man hör ibland att okay, en ny situation kräver helt nya åtgärder. Och vi, vi hör inte riktigt helt nya åtgärder, utan det är, det är mm. samma typ av åtgärder hela tiden. Vad tänker du om det? Ja, men jag tycker inte riktigt stämmer därför att det vi har sett är att för att komma åt de här gängen märker vi att vi behöver ge polisen helt nya verktyg som de inte haft förut och då är teknisk bevisning just nu det som verkligen avgör väldigt mycket utkomsten av de här skjutningarna. Det kan vara kameror som fångade på bild vad som har hänt eller någon som har åkt in och ut ur det området eh, som, som leder till bevis. Det, det andra är både DNA men framför allt eh, också datakommunikation i olika former, telefoner och Där har vi gett polisen helt nya möjligheter att bryta upp krypterad information. Och nu har jag sagt att nu ska vi ge polisen nästa steg i verktyget. Just i sådana här eskalerande konflikter där man skjuter på varandra. Där bör polisen få möjlighet att gå in och hemligt avlyssna innan ett brott och en misstankeperson mm. finns. För vet man att det skjuts i ett område, då vet vi av forskning att risken är att det skjuts igen i samma område mm. är ganska hög och då måste den där perioden emellan måste polisen få nya verktyg att faktiskt se vad som planeras mm. eller eh, vad det pratas om i de här kriminella strukturerna. Jag pratade med en bekant som, som beskrev situationen där hon bodde här. Att, det är kaos, och, och att det också... Om man då börjar med... Det finns ju flera nivåer på det här problemet naturligtvis, men det är också väldigt många människor som bor i de här, mm. här områdena som uppenbarligen just nu är rädda. Mm. Görs det, vad görs för att då, deras livssituation ska bli liksom dräglig under den här tiden? Ja, det som händer om, om vi ser en skjutning i bostadsområden någonstans, det är att polisen lägger in ganska mycket resurser. Inte bara på att utreda brottet, utan att finnas på plats, eh, prata med människor. Och det där blir väldigt viktigt, både för att öka tryggheten, men det, det kanske viktigaste. Vad skiljer morduppklaringsprocenten så mycket i de här områdena från andra bostadsområden? Det är att människor normalt sett inte pratar med polisen och berättar exakt vad man vet, för man kan vara rädd eller så. Men det är exakt det beteendet som gör att de har lättare att komma undan. Så att min stora uppmaning här nu och det, det jag talar med människor som bor i de här områdena om det är att vi måste använda den här frustrationen, ilskan för att skapa ett gemensamt vi. Att vi har tröttnat på det här, nu får det vara slut på det här. De får inte bete sig på det här sättet. Man behöver inte vara alltid vittne till polisen. Man kan tipsa polisen anonymt om vad man vet så att polisen snabbare kan gripa de som har gjort det här. Så att det där, att komma ännu närmare människor och få alla människor med. Sen kan jag säga att senaste veckorna har jag rest ganska mycket och träffat också de som har blivit av med någon i de här gängkonflikterna. Mammor som har sett sina söner mördas i Tensta. Jag träffade en pappa som hade samma liksom, tragiska erfarenhet. Jag var på, i söndags på Adrianas eh, minnesdag i Botkyrka, tjejen som blev, blev mördad i, ja, bara helt random att säga, för att hon var ute på kvällen och, och det kom ett gäng och sköt. Eh, alla de här personerna de har ju en mer nyanserad diskussion om vad som måste göras också. Mm. För de säger att kör gärna era hårdare straff, fler poliser, det där, gör det. Mm. Men om ni inte fattar vad det är som gör att de här ungarna, killarna hamnar snett här, mm. då kommer ni inte lösa det här långsiktigt. För det är ganska mycket pengar som de tror att de kan få mm. genom att gå in i de här kriminella miljöerna. Så att, Den där debatten måste vi orka med mm. och föra. Alltså, vi betalar ett högt pris i Sverige idag att vi lät segregationen i de här områdena förfalla och leva sitt eget liv. Det där måste vi förstå, för det påverkar alla nu, inte bara de som bor i utsatta områden. Vi får fortsätta fördjupa den här diskussionen någon annan gång också. Avslutningsvis, är du ledsen över att du inte får bli partiordförande för Socialdemokraterna? Nej, jag är inte ledsen. Jag har ju förklarat att jag inte är en kandidat och de som känner mig vet att det här beslutet, det fattade jag för många år sedan. Så att för mig är det lite skönt att jag nu kan gå ut och säga att jag tycker att Magdalena Andersson vore en bra kandidat för att vara både partiledare och statsminister i Sverige. Då säger vi grattis till det, till den lättnaden.